Men det var längre än han hade trott. 11 färjor tutade runt omkring honom och vågorna kastade kajaken hit och dit. Vi bär av mot Tyskland. Över i frukt är sundet. Får du inte vad fan sysslar med mig? Klockan är 4:30. Jag ska fan över. Det sista jag gör. Tyskland. Planeringen var minutiös. Rätt väder, rätt strömmar, rätt båttrafik, hajrapporter. Allt måste klaffa. Fjärilarna fladdrade i Johans mage när han gav sig ut. Än en gång hade han klarat det som ingen trodde att han skulle klara. En resa på nästan 6 månader, 5500 kilometer, 400 slussar och 2 700 000 paddeltag. Utan minsta erfarenhet av paddling hade han tagit sig till Afrika med kajak.